Tja, och välkomna till en ny Scrap Mechanic video. Idag hade jag tänkt ta och kolla på uppdateringen och inte göra någon riktig... Uh, inte, jag har liksom ingen grej för er här gången utan det är mer uh, vad man kan göra med uppdateringen som har kommit. För så det är en väldigt intressant uppdatering som har kommit och det som har kommit i den är den här lilla grejen. Och den här lilla grejen. Så de två sakerna är i princip det enda som har kommit och det är en Logic Gate och en uh, uh, timer eller delay. Uh, och båda de här är väldigt, väldigt intressanta på grund av att man kan göra väldigt, väldigt mycket med det här. Uh, du kan ju precis bygga en hel dator i Scrap Mechanic just nu uh, på grund av bara den här lilla delen. Uh, så så den fungerar är att uh, om jag startar igång den här så kommer ni se att den här är kopplad till den som är kopplad till den här motorn som sen är kopplad till ett hjul. Och det här gör flera grejer. För det första så gör det att, ja, du, du behöver inte koppla det så här förresten om du vill använda den här, du kan koppla den direkt dit. Men det var bara för att se, ni skulle se vilken ordning de kommer kopplas i. Eh, de kan ju kopplas i olika ordningar självklart, men i just det här fallet, den här timern kan användas som både en timer och som en lampa. Så aktiveras den nu så kommer den börja lysa och samma sak med de här, de börjar också lysa när de aktiveras. Eh, så, det jag hade tänkt visa här är att nu kan man koppla flera knappar till samma sån här som sedan leder till någonting. Det kan vara en motor, det kan vara en lampa, det kan vara en delay, det kan vara vad som helst. Så aktiverar jag en här så ser ni att den gör ingenting. Aktiverar jag en till så gör den ingenting, men aktiverar jag tre så kommer den börja lysa. Så varför gör den det? Det är här eran ellärare kommer in. Den ellära ni antingen håller på att lära er i skolan, kommer lära er i skolan eller har lärt er i skolan kommer in här nu, så nu måste ni kunna Logic Gates. Det här är logiska kretsar eller grindar. Um, och uh, de ser ut så här. Och det här, de här symbolerna känner säkert ni igen jättemycket. Uh, jag tror det finns olika symboler beroende på ifall det är uh, amerikanskt eller ifall det är liksom <kör> uh, europeiskt. Jag tror det här är de europeiska symbolerna, jag är faktiskt osäker. Men de här gatesen måste ni nu komma ihåg vad de gör de är ganska lätta att komma ihåg vad de gör för att, eh, ja de heter ju precis vad de är. Så AND, vilket den är på just nu, vilket ni också kan se på den här lilla symbolen här, den ändrar sig beroende på vad du, vad du väljer. AND är OCH, så att du måste, det är en OCH-grind. Du måste ha igång varenda knapp, det vill säga den och den och den för att den ska gå igång. Men sätter vi den här på OR så betyder det eller grind vilket betyder att någon av dem måste vara igång. Så det är den, eller den här, eller den här, eller fler. Allihop kan också vara igång. En XOR betyder, som ni kan läsa här nere, active if an odd number of links triggered or active. Så den här är nog den bästa att ha till typ en lampa om du har fler switchar, eller till en dörr. För det betyder att du kan switcha igång den här där, men du kan switcha av den med nästa. Du kan switcha on och off på alla switchar oavsett Liksom, oavsett var de sitter någonstans, oavsett vilket stadie de är i just för tillfället. Om de två är på, då kan ändå den här switcha av. Även fast den är av och den är på så kan även den här switcha av. Bara för att det, det är ett odd number och varje gång vi klickar på en ny så gör den det tvärtom. Då gör den det jämnt eller odd. Helt enkelt. Så den här är jävligt bra att komma ihåg just XOR. Och resten här det är bara inverted. och det står inverted här uppe så att det är om du vill att den ska göra tvärtom från xOR, då är det en xNOR istället. Och vill du att den ska göra tvärtom från en OR, då är det en nor. Och vill du att den ska göra tvärtom från en AND, då är det NAND. Okej, okay. så eh, med det här då så kan man väldigt, väldigt, väldigt lätt bygga en, ett kodlås till exempel. Så vi ska ta och bygga ett väldigt, väldigt simpelt kodlås här. Ni ser att jag har suttit tre stycken gates här uppe och vi har fortfarande den gaten där. Så vi kan först ta och koppla in den här. Och jag är inte säker på om det gjorde någon skillnad förra gången, men det är pilar på den här. Och jag märkte faktiskt inte det förr, jag tror man kan koppla ut åt alla håll. Men kopplar vi åt det hållet så kommer det inte fungera. Så tänk på det den här gången, att pilarnas riktning gills väldigt mycket nu. Så att ni måste dra från rätt ställe till rätt ställe. Ni måste dra från var den ska gå någonstans till vart strömmen ska någonstans. För att även den här och den kan ge ut och ta emot ström, vilket betyder att pilarnas riktning gör verkligen skillnad. Um, vi tar den och kopplar dit och de här tre, alla switchar ska bli kopplade till de här. För om vi kopplar den direkt dit, då hade vi kunnat gjort ett kodlås som alla måste vara på. Och det är inte direkt mycket ett kodlås. Så vi kopplar det först till var sin gate. Sen kopplar vi alla gates till den här. Och det gör fortfarande att alla måste vara på. För att den här är en AND. Och vi vill ha den på en AND för att alla ska vara på. Men eftersom vi har gatesen här uppe så betyder det att vi kan klicka in på en sån här och välja NAND. Vilket är tvärtom från AND. Vilket är att den här bryts av ifall switchen är på. Så nu måste den här switchen vara av för att den ska aktiveras. Och det här är helt enkelt hur du kodar ditt kodlås. De här kommer ju självklart inte synas ifall du bygger ett kodlås och du vill ha en specifik kod som ingen ska kunna komma in i. Men, vill du att den här ska också vara av? Kanske du vill ha din kod på det sättet? Ja, men då byter du bara den. Här har vi ett kodlås. Är alla på? Fungerar inte. Är alla av? Fungerar inte. Den måste vara specifikt på det här sättet. Alla, måste, alla de här måste vara på, men switcharna måste vara på olika sätt. Beroende på vad du valt. Men då kanske ni tänker, men vad gör den här då? Här kan du välja typ eh, sekunder och du kan se ticks här nere. Hela spelet har uppdaterats för att köpa på tick istället vilket, är, vilket betyder att allting går på i princip ticks som i Minecraft. Jag tror det går på dubbelt så många dock för en sekund här är 40 ticks. Medan i Minecraft så är en sekund 20 ticks. Så uh, dubbelt så många ticks i det här spelet jämfört med i uh, Minecraft så att uh, saker går dubbelt så snabbt jämfört med i Minecraft i princip strömmässigt. Um, första sliden här är upp till 59 och nästa slider är så här att man kan finslipa det. det är I princip varje tick kan du välja. Du kan välja att det exakt liksom, ja, en tick ska gå. Det är 0,025 sekunder. Men den här går ändå upp till en sekund. Så den sista sekunden i den här första mätan är den här helt enkelt. Så den går upp till 59 där och den här drar upp sista sekunden 60. Så vill du ha en hel minut, det finns. Du måste bara dra upp på de här. Uh, så det är lite finslipningsmätare och om du drar upp den här till en sekund eller två sekunder eller vad vi nu ska. Och vi, då kommer ni se att den laddar upp där. Och den också laddar ur. Vilket betyder att den här kommer ge ström. Om vi sätter ut en motor här till exempel. Jag är inte säker på om vi måste koppla in den, den kan bara låta egentligen. Vi testar att den kör upp, Alltså så den låter. Nej den låter inte om den inte är kopplad till någonting. Okej okay, vi kör bara så då. Kolla, där, där drog jag från motorn till... Eh, eller från eh, kugghjulet till motorn, men pilarna kom åt det hållet ändå. För att det finns ingenting som kan gå in i... Eh, eller den rättare sagt kan inte gå in i motorn. Sådär. Nu kan vi se att den snurrar. Stänger eh, stäng av den här och så kommer det bli delay av. Och det kommer bli delay på. Men... Vill du inte ha delay av eller du vill inte ha delay på så går det med de här att fixa det och jag har en liten, liten fin, fint ställe här jag har byggt lite grejer. Här är eh, det här kodsystemet. Jag har också gjort så att, eh, jag har täppt förbi här nu bara för att man inte ska se själva de här grejerna för de kommer man ju inte se i framtiden när man väl bygger en sån här. Men här kan ni se de då att den är den enda som ska vara inverterad för att den ska fungera. Men, jag har också lagt en sån här uppe. Vilket betyder att jag kan göra en delay på den här så att man kan failsafea så att om, om det nu fanns en hacker som ville bygga en dator inne i spelet som hackar kodlås och försöka alla kombinationer så kan du sätta delay på knapparna. så alltså, du måste vänta en delay innan den kollar om koden är rätt i princip. Um, så jag bara testar att lägga till en sån där grej där. Man behöver själva inte ha det och den behöver själva inte vara så lång. Men här är den jag tänker på. Ni ser den här grejen här uppe. Um, den lyser just nu, den är outputen, så lyser den här, då betyder det att saken som vi vill koppla in den i är på. Klicka på den här, så kommer ni se att den där stängs av. Eller nej, den sätts... Ja ah, exakt, den stängs av långsamt, men den sätts på direkt. Och den stängs av långsamt, men den sätts på direkt. Här har vi en grej som... Eh, jag har suttit en Logic Gate som är här, bara för att jag ska kunna koppla in knappen i den och den här i den. Jag kan inte koppla in knappen direkt i en sån här och sen ha den inkopplad uh, här. Så, gaten här beter sig i princip bara som en gateway mellan de här två. Är och här har jag gjort en liten grej som man kan... Det här är tekniskt sett en memory cell. Du kan spara ett, ett minne i den här uh, tills du i alla fall startar om spelet för den stänger av sig själv efter ett tag. Så jag kan liksom, jag kan programmera in hur jag vill att den här ska spara ett minne i princip. Och om jag nu hade en decoder som kunde läsa av den här signalen så hade jag faktiskt kunnat spara ett program på sådana här som sen kan dekodras av och läsas av någon annan spelare senare. Så tekniskt sett kan man räkna det här som en... Ja, en... Ett storage typ. Att lagra, lagra ettor och nollor i princip. Uh, om ni är en programmerare eller en snubbe som kan väldigt mycket e och så vidare så vet ni exakt vad jag pratar om, men om ni inte vet om det så don't worry, det, det gör ingenting. Du, ni, behöver, ni har säkert inte nytta av det här någon gång ändå så sätt, men det uh, kan vara bra att veta kanske. Uh, här däremot har vi en grej som jag bara satt upp som en lampa i princip. Nu har jag suttit så att de här tar lite tid på sig, men sätter du den här på noll så kommer ju självklart alla de här lysas upp direkt, vilket får, gör att du får liksom en studiolampa eller en, en stadium till och med kanske. Så bygger ni ett stadium så, och ni vill ha lampor så kan ni bara sätta massorna här i raken och bara powera allting bara med en switch i princip. Eh, väldigt lätt att göra. Här borta har vi en miniräknare. Så, jag är inte helt säker på hur min miniräknaren fungerar. Uh, en binär miniräknare borde jag säga, det här är en binär miniräknare. Vet ni inte hur det binära uh, talsystemet, säger man så talsystem? Nummersystem. Uh, uh, det binära systemet säger vi. <laughs> Vet ni inte hur det binära systemet uh, är så? Decimalsystemet är 1 till 10, det är det vi använder överallt. Det är därför ni kan era siffror 1 till 10. Uh, men binära systemet är bara 0 till 1 vilket betyder att det har bara ett eller nollor och det är det en dator läser av och det kan vi också ta och läsa av ifall vi är lite flytliga med det. Så, eh, Jag vet inte, borde jag lära ut det här systemet lite nu innan kanske? Okej, okay, så vi säger, vi säger så här, om, om du hittar ett binärt tal som är eh, det är fyra stycken siffror. Eh, om det binära talet är 0 1, 0, 0 så betyder det att det binära talet är 2 Hur kan jag veta det? Jo, det fungerar på det här sättet att den första, den, ja den första är tvärt, i tvärtom, för man räknar inte det härifrån utan man räknar från den här sidan och ditåt. Uh, den första här uh, är alltid 1 Så är den här igång, är den en etta och resten nollor, då är det 1 det betyder i decimalsystemet. Uh, om den är igång, då betyder det 2. Om den är en etta, så betyder det 4. Om den här är en etta, så betyder det 8. Och om nästa är en etta så betyder det, betyder det 16, 32, 64, 128, 256, 6, 512, eh, 1024 och så vidare. Beroende på hur långt den här nu går. Men eftersom vi bara kör med fyra stycken så betyder den 1, 2, 4 och 8. Så om jag vill få talet, eh, låt oss säga 12, ur det här. Då vill vi först ha etta på åttan, för den passar in. Eh, och sen vill vi ta eh, fyran, för att de två tillsammans blir 12. Det vill säga nu har vi skrivit 12 om det är 1100 eller 0011. Då är det 12. Förstår ni? <laughs> Okej, okay, så nu när ni förstår det där så kan ni tänka er, den här miniräknaren, den är inte helt funktionell. för att den lyser även fast den inte har någonting indraget. Och jag vet inte hur det är, men den fungerar på alla sätt förutom om det är noll här. Så om det är noll plus noll, då fungerar den inte, då visar den fel. Men om det är någonting här så visar den rätt. Så det är det, de här två plus de där två och det är binärt. Så den första betyder ett, den andra betyder två. Eh, och den där betyder ett och den där betyder två. Så det är det maximala man kan göra med det här är 3 plus 3 helt enkelt. Samma sak här, den här betyder 1, den betyder 2, den betyder 4. För det är binärt. Så om vi sätter på en här, där har 1. 1 plus 0 blir definitivt inte 3. Så vi måste klicka på någonting här mer, så 1 plus 1, det blir 2. Och den där betyder 2. Så där är 1, 2, 4. Den ligger på tvåan, vilket betyder att det är två. Om vi klickar in till här, betyder det 1 plus 3. Eftersom den betyder två och den betyder 1, så blir det 1 plus 3. Vilket betyder att det blir 4. För att den är 1, den är två, den är 3, eller den är 4. Eh, så den är 4. Om vi klickar in en gång till, det blir 3 plus 3. Det borde bli 6, vilket betyder att den markerar fyran och tvåan, och de två adderar till varandra blir 6. Så så fungerar den. Det här är någonting jag bara har byggt av av en logisk krets jag hittar på internet som inte alls är till för scrap mechanic på något sätt. För jag är inte helt säker på hur mina räknare fungerar så jag bara byggde av en krets som jag hittar på internet helt enkelt. För de här logiska kretsarna finns i alla våra dagliga eh, elektronikprylar och de går att bygga i Minecraft och de går att bygga. Det här är allting som liksom folk går efter när de bygger häftiga maskiner i Minecraft också. Så med det här Borde det tekniskt sett gå att bygga en funktionärlig dator i, i Scram Mechanic? Och jag lovar att någon kommer göra det. Eh, och alla de här kretsarna finns också i typ Little Big Planet 2 till exempel, Little Big Planet 3. Eh, ja, och där är det folk som har byggt datorer också, så ja. Sen här har jag kollat delayen, hur snabb delay det är med dem. Så ni ser att de lyser upp sig. Så snabbt går det mellan varje tick. Jag tror en sån här går på ett tick. Och här i min bil har jag för försökt sätta på lite pimplampor här på, vilket gör att om jag startar igång den där så borde den sätta igång en liten, en liten light show som går emellan de här. Uh, men jag är inte helt säker på om den fungerar så jävla bra. Det verkar den inte göra. Jo nu börjar den, nu börjar den köra igång lite grann. Så den går liksom igenom varje, i och för sig så Jag vet inte, den fungerar inte så jävla bra. <laughs> men i alla fall. Uh, nu har ni i princip fått reda på det här, här har jag bara en, en grej också som alla måste få igång med. Ja. Så jag har suttit och lekt lite med det och det finns jävligt coola grejer man kan göra med det. Ni ser att den här håller fortfarande sin, sin binära talräkning där. Uh, och uh, ja, helt enkelt, det går att göra jävligt komplexa grejer nu i Scrap Mechanic. Men vi har fortfarande inte skyltar, vilket jag tycker är synd. Jag hade velat sätta ut skyltar och skriva liksom hur saker fungerar för att lägga upp någonting på, på Marketplace så, um, eller workshop menar så är det vissa ibland som inte förstår och folk läser inte beskrivningen så det hade varit gött att kunna ha skyltar. Så att, men vi får hoppas att det kommer nästa gång, i alla fall. Tack så himla mycket för mig och jag hoppas ni tyckte detta var intressant så vi hörs nästa gång, ha det så bra, hej.